Hållet har vi par 172, Elisabeth Lindström och Karl Lettenström. Par 173, Madeleine Andersson och Andreas Rosenqvist. Par 174, Jennifer Williamson och Robin Andersson. Par 175, Angelica Kjellström och Per Wennerström. Vi har par 177, Matilda Lindgren och Karl Lettenström. Vi har par 178, Daniela Tero och Linus Axelsson. Publiken, det här är GP-tävlingens sista final. Domarna är redo. Ge järnet, här kommer en musik. Varsågoda. Vad synd man vill på den här sättet.